Alla lagkamrat och Piotr Johansson på den där högerbacksplatsen i Djurgården. Tre säsonger blev det i Kalmar. Ut mot Chamon som kan sätta fart på det här sättet. Och Aran Lindahl med sig ute till höger. Han går på eget avslut, Chamon! Ganska typiskt Kalmar-anfall det där. Ja, det har gjort att Djurgården fått falla av. Chamon utmanar på nytt. Kan skicka in den här. Och nu Bajo med handsken på den bollen. Kalmar genom Nettabay som trampar till lite på bollen då. Fin yta nu. Lindell tackar och tar emot när Oliver Berg kan sätta fart vidare mot Asoro som trampar iväg på det här sättet. Här kommer Joel Asoro. Kan avsluta i mål! Eriksson med den höga bollen in mot Danielsson Lövgren. Här är Findell. Då ser det där bra. Hampus Findell och vänder runt och skickar in den här mot Marcus Danielsson. Och där är det Soro. Här är 2-0! Lyfter den vidare mot Oliver Berg som kan sätta fart. Edvardsen mot Wikheim. Här är Gustav Wikheim! Straffområdet, Edvardsen tappar boll och så kan Kalmar komma till ett kontringsläge, men då fastnar man på Hampus Findell. Eriksson mot Wikheim och vilket mål från Djurgården! Sätra ju målnickare i Kalmars 1-0-seger i fjol. Här är han igen. Och bollen, vart hamnar den i mål? Det blir väldigt rörigt in i straffområdet. Målet är inte godkänt. Här då, Hymmet. Kommer inte till något avslut. Det är trångt där inne. Ut till Nettabay som skickar in den här längs marken undan av Danielsson. Men läget för Hymmet i mål! Dennis Hymmet reducerar för Kalmar och då kommer de lite närmare då med 25 minuter kvar.